Hej på er! Ja, jag kan ju inte låta bli att kommentera dagens händelse. Som ni vet, en del av er, så har jag varit blockerad på Facebook i 30 dagar och blev insläppt igen, egentligen för några dagar sedan, först i början av november. Och nu har de skickat mig en varning igen då, att jag har delat naket innehåll på Facebook och brutit mot deras så kallade community-regler, och jag fattar ingenting. Vad då naket innehåll? Sen såg jag det att Nina Drakfors har råkat ut för samma sak. Och vad är då det här nakna innehållet? Ja, det är ju då att om man delar den förbjudna dokumentären då om Socialdemokraternas mörka historia på Facebook, så får man en sån här thumbnail, alltså en bild på, som visar från den här videon. Som om man verkligen stirrar med en lupp, så kan man se lite naket innehåll i den där bilden. Men typ, jag vet inte, ingenting egentligen. Men det finns där, med lite god fantasi och med lite noggranna studier. Men så såg jag då att Nina Drakfors har fått samma varning som jag fick då, att jag har delat naket innehåll. Och titta då vad hon har delat. Ni kanske ser det här. Hon skriver så här. Det här inlägget bryter mot våra community-regler om nakenhet eller sexuell aktivitet. Jag bara undrar, vad ser ni i den sexuella aktiviteten i det här? Jag menar, jag hade ju i alla fall en thumbnail på mitt inlägg. Jag ska visa hur den ser ut också för den delen. Men vad hade Nina? Hon hade lite text om Socialdemokraternas mörka historia, men absolut ingen bild. Och ändå så är det här då naket innehåll. Så här såg mitt inlägg ut då, som då bryter mot deras community-regler om nakenhet. Och titta på den här bilden lite noggrant, så ser ni att det kanske finns några nakna bilder där från Socialdemokraternas brott mot mänskligheten. Alltså, det här är så sjukt. Det här är så sjukt. Och jag vet precis hur det går till. Där sitter den här förbaskade ministern då. Och så ringer han till Facebook, eller han ringer nog till MSB, för MSB utför orderna. Sverige, i landet Sverige, är ju då ministerstyre förbjudet, men det praktiseras dagligen. Därför att vår kära justitieminister, han har ju direkt kanal till både Google och till Facebook och till MSB. Och MSB har ju en stridsledningscentral där de sitter och förföljer och trakasserar sådana som jag och alla andra som delar sanningen om tillståndet i Sverige. Men det här är så sjukt. Det här är så vansinnigt sjukt. Så att jag trodde inte det var sant. Att Nina Drakfors då har delat en länk med naket innehåll, som då inte har någon bild överhuvudtaget. Sen delade då Nina förklaringen i ett inlägg. Jag kommer lägga in länken i beskrivningsfältet, som då kommer från Samhällsnytt. Och där står det då i klartext då att Facebook censurerar delningar av Socialdemokraternas mörka historia. Det var den här dokumentären. Jag postade här på Facebook i mars förra året. Och idag kom varningen om naket innehåll. Så de har ju då suttit och med hjälp av artificiell intelligens skannat hela Facebook. Och alla som har delat det där inlägget får då en varning. Och sen nästa steg blir ju då att du blir blockerad i 30 dagar igen. Alltså, det här landet, Sverige, och det här partiet, den här sekten, det här frimurarsekten, den satanistiska sekten Socialdemokraterna. Det är en tragedi. Och jag kan bara säga att jag är så tacksam att jag fortfarande inte är kvar i den här förbannade diktaturen Sverige. Att detta accepteras, jag begriper det inte. Men det är accepterat. Det är accepterat att man bryter mot grundlagen.
alla brott som regeringen begår dagligen och att man utövar ministerstyre genom att direkt ringa till MSB, Facebook, Google och andra och få dem att förfölja oss som pekar på vad de verkliga problemen är. Det finns ingen åsiktsfrihet, yttrandefrihet kvar i Sverige. Jag har sagt det förut i en video, Sverige är en diktatur. Och jag bara hoppas att ni lyckas ta er ifrån landet snarast möjligt. Jag ber till Gud varje dag att min son ska ta sig därifrån. För det finns ingen framtid i Sverige. Det finns ingen framtid i den här marxistdiktaturen. Sverige är ett pilotland i the New World Order. Sverige är styrs av satanister och kultister. Och där de sitter i Sveriges regering. Jag fick ett härligt, såg ett härligt inlägg från Paul Craig Roberts på sin blogg. Han skriver så här, jag ska läsa upp det för er. The Swedish people no longer exist. Sweden's migration tribunal, yes. The idiot Swedish all-female government has a migration tribunal. Had just ruled that Swedish citizens who suffer from criminal attacks from immigrant invaders are less important than six terrorists who cannot be expelled back to their home countries on humanitarian grounds because they might be prosecuted if they are returned to their country of origin. For humanitarian reasons, Swedish citizens have to accept death cult gang kidnappings. Och så skriver han, my conclusion is that a single Russian soldier, only one, is all that is required to conquer Sweden. Two would conquer the entirety of Scandinavia. Ja, man kan ju tycka att det här är kul, men Sverige är redan erövrat. Sverige är erövrat av fienden. Och jag skulle vilja säga så här att var hela officerskåren är förrädare, får de spela med i det här spelet. Jag blev officer 1984 för jag svor att försvara landet. Nu är Sverige under attack från globalismen. Och vem försvarar landet? Ingen, förutom ett antal bloggare, videobloggare och krönikörer i alternativ media. That's it. Övriga sitter och lyfter lön för ett jobb de inte gör. Oavsett vilken myndighet de sitter i, Säpo, Försvarsmakten, MSB. Och genom att vara passiva när Sverige är under attack, så gör man sig skyldig, enligt min uppfattning, till landsförräderi. Då är man en del av problemet. Och den lön man lyfter som betalas av skattebetalarna, den gör man sig inte förtjänt av. Det är rent bedrägeri att ta emot den lönen. Så känner jag om dårhuset Sverige, det fascistdiktaturen Sverige. Och ja, jag blir mest upprörd över det. Jag skiter i om jag blir blockad från Facebook i 30 dagar egentligen. Men det är bara det att jag använder Facebook för mitt missionsarbete. Jag jobbar åt Herren där. Jag sprider mina videos där. Och den svenska fascistregeringen har inte rätt att bryta detta. Och dessutom anklaga mig för falska saker som jag inte ens har gjort. Förra gången jag blev blockerad så vet jag inte vad jag blev blockerad för. Jag bara blev blockerad 30 dagar. Och jag vet ju vad de gör. MSB sitter och granskar det här. Och sossarna hatar mig. För jag har kritiserat sossarna sedan 2014. Det vet jag också. Och då så följer de mig. De har förmodligen ett speciellt SEAL-team på MSB. Som sitter och följer min blogg och min Facebook och min YouTube-kanal. Och sen så, pang, slår diktaturen till. Men jag kan tala om för er på MSB som sitter där och lyssnar att er tid kommer. För hela det här satanistiska bygget New World Order är på väg att falla. Kollapsa.
Och USA kommer gå i täten. Det finns goda krafter inom den amerikanska militären som kommer att rensa ur de här landsförrädarna. Tyvärr saknas de här krafterna i den svenska militären, vad jag vet i alla fall. Jag har aldrig mött några. Men vi får hoppas på USA där också. Och får hoppas att Trump hjälper oss att rensa ur vårat swamp som vi har i Sverige. För det är ju det han håller på med i USA nu. Drain the swamp. Och jag bara hoppas att det är mycket som händer där. Jag hoppas att den här informationen som finns i Utah släpps. Som NSA har i på sina servrar. För då kommer huvuden att rulla även i diktaturen Sverige. Det lovar jag. Annika Gran-Sharmolu har skrivit om detta på min blogg. Jag lägger in länk till Annikas inlägg i beskrivningsfältet. Jag lägger också in länk till Paul Craig Roberts artikel om dårhuset Sverige. Och jag önskar er en trevlig torsdag, och imorgon är det fredag och imorgon är det snart helg, och då är det fullt ös igen med Herrens tjänst, gudstjänster, worship och ett gott liv. För det har man här i Lettland till skillnad mot i Sverige. Ha det bra. Glory to God.